vikter, blå tofasfjäder. Vi får se hur det går. Motorn skakar. Det här bådar inte gott. Vi provar igen. 4,5 grams vikter. Det var avsnitt 9 nu och ja, jag är lite besviken. Jag trodde det skulle bli wow, jag hittade felet. Nu går det fort som ett helvete, men det gick ju saktare. 122. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tror jag får gå med tyngre vikter nu. För nu provar jag nästan med samma vikter som jag hade med röda Malossi-fjädern. Och nu med tofasfjädern, ja, remmen höll, kors i taket. Ja, och med tofasfjädern så kommer jag behöva vikta upp det lite. Han höll sig på 14 000 varv konstant. Tydligen har jag inte effekten där. Han var lite över 14 000 tror jag. Kanske lite för mycket. Så jag ska prova slänga i tunga vikter nu. 5,5, kanske 6 gram. Och sen sakta men säkert jobba mig framåt. Alltså lättare vikter, eller så jag tvärtom. Slänger i lite tyngre vikter. Så jag måste prova varje gram tills jag hittar det rätta. Och sen rycket jag hade när jag körde. Jag trodde först att det var den här muttern som lossnade igen. Det var det inte. Fast problemet var kopplingen. Den här fjädern, den är så jävla grov så att jag har svarvat upp här. Här har jag svarvat upp att den ska få plats. Men det är inte mycket spel. Så att
det är kopplingsbackarna, de fastnar i tryckfjäder på något sätt. Så att de gick inte hela vägen in. De var lite uppe. Jag vet inte om man kan se, men det är lite blått här inne efter tryckfjädern. Han har legat mot där. Så att jag tror jag måste savra upp den här lite mer. Och sen, han växlar inte ut helt och hållet på variatorn. Så jag tänkte, det här är en begränsning. Men jag tror inte att det är en begränsning. Jag ska visa varför. Du ser att fjädrarna har olika längd. Och jag trodde att den här blir mycket högre, max ihoppressad, än den här. Men kolla här nu. Max ihoptryckt. Ja, cirka 26,75. Kom ihåg det. Och det vart en lite sned, men jag kan fortfarande mäta här. 26,75. Exakt samma höjd. Om inte lite mindre. Så att den här kan komprimeras tillräckligt mycket för att variatorn ska kunna växla ut helt. Så det var jag som var helt enkelt för svag. Men jag tror, det är bara en teori. Jag tror att när den här komprimeras så blir den lite bredare. Jag tror nu då att det blir för trångt här. Han kan inte expandera som man ska här inne. Och det stryper, det begränsas. Kanske, kanske inte. Så, jag ska serva upp det lite mer. Det finns inte så mycket mer jag kan ta faktiskt. Se, det är på gränsen på vikterna där. Jag skulle nästan behöva köpa en annan koppling. Men jag får helt enkelt chansa. Jag kan inte göra så mycket mer utan att köpa en ny koppling. Så jag ska svarva ur det här så långt jag kan. Jag kommer säkert ta tag i de där vikterna här. Men what to do? Man får offra sig för God of Speed, eller vad säger man? Och sen, vi diskuterar vikter snart. Nu svarvar den där jäveln så att den här får lite mer. Och förhoppningsvis gör det nytta. Ja, det finns ju mer utrymme nu i alla fall. Jag hoppas att det var problemet. Jag ska prova komprimera med kopplingen. Här i. Får vi se hur det ter sig. Ska jag göra så att det ser lite bättre.
Han verkar ju få plats. Får hoppas att motorn orkar göra samma sak. Ska jag prova att montera ihop den här och se hur mycket jag kan bända isär nu. Förmodligen kommer jag inte kunna göra så mycket mer än vad jag gjorde tidigare, men jag vill ge ett försök i alla fall. Ja, jag provade först innan jag satte på kameran och jag bara wow. Kolla här nu. Det är fortfarande hårt. Men det är fan så mycket mer. Tror jag hittade problemet. Han kunde inte växla mer, för det var en begränsning här. Jag tror min teori stämde. Hoppas, jag håller tummarna som fan nu. Nu börjar jag tröttna på det här. Nu snackar vi vikter igen. Okej, då diskuterar vi lite mer vikter här nu. Och med tanke på att kopplingen begränsade, bakre variatorskivan så att den inte kunde växla ut maximalt. Det betyder att det vart högsta växeln där. Då borde således motorn ha ökat i varv. Men det gjorde den inte. Det var tvärstopp där. Och om ni kan lägga ihop 1 plus 1, vad betyder det? Jo, motorns maxvarv. Det finns inget mer att hämta över 14 200 varv. Pipan måste klippa då. Det finns ingen effekt där över. Så han kunde inte varva över där. Därför ökar han inte hastighet. Hade jag haft till exempel tyngre vikter så att han hade maxat ut på 13 500. Då hade han ökat från 13 500 upp i varv och gett lite hastighet. Vilken hastighet? Svårt att säga. Men det betyder att vad är det för vikter då? 4,5 way too easy. Alltså alldeles för lätt. Så jag ska testa nu med 5-gramsvikterna som jag faktiskt testade med först. Men vad då hela moppen höll på att hoppa och guppa så vart rädd att någonting skulle gå sönder. Så jag vågade inte köra en toppfartsrunda på det. Men jag märkte när jag gasade att det varit lite lågt i varv. Men förmodligen var det mer rätt än vad jag var på andra rundan. Så nu provar jag med 4-gramsvikterna. Nu ska jag prova med 5-gramsvikterna igen. Ska dubbelkolla att det är 5 grammarna jag har. Ja, 5 gram. Vi provar på det och hoppas det blir över 122 km i timmen i alla fall. Och problemet är nu att klockan är 9 på kvällen. Så jag kan inte ut och provköra och provgasa nu, utan jag får helt enkelt göra det efter jobbet imorgon när jag kommer hem. Så ja, för mig tar det en hel arbetsdag, för er tar det bara någon sekund. Så där har det gått en hel arbetsdag för mig. Fen har bara några sekunder. Så nu är det 5-gramsvikter, blå tvåfasfjäder och modifierad koppling. Då ser man åker snabbare än 133 nu, vilket är det snabbaste jag kört med den här. Så jag håller tummarna. Jag har höga förhoppningar för den här vändan.
var lite lättare vikter. 4,75 grams vikter. Ser man går bättre. Jag var tvungen att åka och tanka för han blinkade för låg bränslenivå. Och den här drar så pass som helvete. Jag hade full tank på början av förra avsnittet. Och jag har inte kört så många fullgasrepor. Och det är tomt så att jag brukar säga cirka 1 liter per minut på full gas. Jag håller ju bara full gas nu så han dricker ju enormt. Och nu börjar det regna också så jag vet inte om jag kan köra med nu. Fan. Ja, jag ska tanka. Och för de som undrar, jag kör 4% Castrol Powerade Racing helsyntet. 4%, ja. Jag kör på alla mina hojar. Som ni ser, det börjar blåsa storm. Fan, jag vill köra 1 runda till idag. Jag får hoppas det... Ja, hoppas det slutar regna. Så det lugnar ner sig lite. Ja, det är som det är. Så, nu har det slutat regna. Dock fortfarande väldigt blött, så jag får köra försiktigt. Men nu kör vi 1 runda till ska jag hinna med idag. Vad har jag handskarna? Nej. Ja, det gick ju bara sämre och sämre och sämre. Jag tror det här är förklaringen. Luftfiltret är dyngsurt. Så att han får ju bara mer och mer bränsle. Det gick ju bättre när jag snålade in huvudmunstycket. För då fick jag mindre bränsle igen. Men sen var det ännu blötare så att... Nej, jag får avbryta provkörningen idag. För det är för blött. Jag täpper in luftfiltret.
jag förstår att han gick sämre och sämre. Så där ska det inte vara. Ja. Jag får nu rent det där luftfiltret. Och med det så avslutar jag det här avsnittet. Och jag hade höga förhoppningar om att jag skulle nå målet 140 plus i det här avsnittet. Men det är svårare vad man tror. Jag är själv besviken. Jag var 99% säker på att det skulle gå nu med en blåa tryckfjädern. Så annat alternativ nu. Nu drev jag om. Och min tanke var att jag skulle dreva tyngre. Men en kompis till mig, en annan kompis som också är skoternörd, han säger att jag har för tung drevning. Och skulle han variatorn växla ut fullt och han landar på 13 800 varv, då han drevad för 160 km i timmen. Och så högt når jag inte. Alltså, så högt siktar jag inte och så högt kommer jag inte nå. Så nu ska jag försöka dreva för cirka 140-145. Se om man orkar, men det blir till nästa avsnitt. Och det vanliga, stöd mig på Patreon. Alla myggor. Alla som hjälper till att stöttar, hjälper jättemycket. Tack för ni som gör det. Och tack för ni som funderar på att göra det. Så jag hoppas ni tar den sista hoppet att göra det. Och följ mig på Instagram. Och för er som inte prenumererar på mig, gör det. Jag börjar snart närma mig 18 500 prenumeranter. Grymt att ha så mycket. Målet är nu 19. Så försök hjälp mig nå 19. Dela mina klipp överallt. Så kan vi växa tillsammans som en community. Så allihopa, hjälps åt. Så kanske vi kan växa mera, bli större. Men ja, det är snart som jag sa, drevning. Sen ska jag kanske labba lite med tändningen. Jag återkommer med det till nästa avsnitt. Så ha det så bra så länge. Stay tuned, som man säger.